What's up? Tjena och välkomna till kanalen. Idag ska vi göra try not to laugh. Try not to skratta. Och vi kör med vatten. Ja. Och ni vet ju redan hur det går till. Man tar ett stort klunk med vatten. Sen kollar man på ett YouTube-klipp. Och sen så... skrattar man. Eller nej, man ska inte skratta. Ni kommenterar vem ni tror kommer vinna. Så kommentera nu. Sådär ja. Hoppas du har kommenterat nu. Och... Har ni inte gjort det? Kommentera. Kommentera. Nej, det ska jag bara. Men ja, så får vi se om ni har rätt. Jag vet inte vilken hon har valt nu, för att det är hon som har valt den här filmen. Men de flesta är ju dåliga, för att man redan har sett alla. Det är, ja, det som är så tråkigt. Vi har ju typ redan sett det mesta. Och jag har verkligen ingen humor. Eller jag har humor, bara jag tycker fan ingenting är kul. Har jag sett de här innan så kommer inte jag tycka de är roliga överhuvudtaget. Nej. Och sen så, min humor är ungefär, de måste skada sig. Och det måste se väldigt dumt ut. Eller vara... extremt överviktiga. Roligt. Eller vad vet du då? Nej. Ah, okay. Vi kör igång. Nu kör vi. Första filmen då. Skål. Munnen full. Now you're going to die. Team Higley, nigga. This some motherfucking gangsters. Stupid. Y'all some funny looking motherfuckers. Motherfuckers. Alltså jag har redan sett alla dem här. Och du har ju typ redan failat. Det är ju såhär, så fort det är man är tvungen att vara seriös. Då kan man inte vara seriös. Det är typ alltid så, det är samma sak såhär, ska du inte skratta då blir det på något sätt skrattar. Samma sak när man har såhär vatten i munnen. Det går ju inte. Det, och sen så känner man hur det såhär sipprar ut och... ja. Hi Ron. Kör vi. Yeah, I'm at the car right now. Remy, sit. Speak. Fuck! Good boy. Brother, help me. Long live the king. Have you ever had those days when your hair... Kylie, what are you doing? Oh. In the water, here in Black Rock and Salt Hill, both today and yesterday. Monkey on the car. Fuck off. No. Sådär,
Vi har redan sett typ de flesta på den där, vad ska man säga? I det där klippet. Så vi tar en annan och hoppas på att vi inte har sett de flesta där i alla fall. Så skål, och så kör vi. Ratchet ass girl, telling me the baby mine. How the hell I got you pregnant with I'm him? Legally blind. Bitch, you stop. Hold on, I gotta go to the bathroom. Oh, shit! Fucking nigga, me. Hey, yo, cuz, let me get a job with y'all, man. I want to be a superhero. First of all, don't be tapping me on my shoulder. I'm a superhero. I'll beat your ass. Hey. Watch out. What the fuck are you doing? Hey, what's your guys' Wi-Fi password? Oh, we don't have Wi-Fi here. What am I supposed to do? Whoa. Huh? Yeah! I got 2 free tacos! Hey, don't worry, JB, I'm calling you right now. Yeah, about that. Hey, why you got my name as bitch, man? Hey! Check in with look, me look. And do your job. Hey, want a peanut butter cup? Thanks, Kurt. Iridocyclitis. Tredje gången gilt då. Vi har sett de andra med, så nu kör vi den sista. Men om ni skattar så är det ju skitbra. Då har i alla fall ni failat. Så, eller så har ni bara väldigt bra humor. Ja, så nu kör vi best try not to laugh challenge. Nej, jag glömde det. Skål! Kameran dog, men det märkte vi inte ni då. Men oavsett så, alltså det finns inga som är roliga. Nej. Alltså jag har sett dem varenda. Så jag ber om ursäkt för er som så här förväntar er. Stop, why is it stop? Typ sånt där. Det var jätteenkelt lite roligt. Men om ni nu tyckte om den här, även fast det droppade lite kanske. Men ja, men glöm inte bort att gilla klippet. Prenumerera om du är ny. Och så, som alltid. Och som alltid. Peace out.